Con la Milbo. Rindelgänget, va? Kan jag. Mor och dotter. Och morbror. Ja, det där var Isch, ja. Kom igen. Nej, nu går vi. Kom. Ja, kom igen. Bilbo. Nu får äta massa gräs. Pippa klona på dig, Bellan. Jaha, är det dags för sånt? Måste vi plocka? Vänta. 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 Bra. Jag måste plocka. Så, vi går här. Kom. Gå fram. Fram. Stanna. Här, vänta. Duktig sig. Bra. Var ska vi gå då? Va? Var ska vi gå? Va? Va? Så. Jo. Hej. Så, gå då. Stanna. Stanna. Bra. Duktig sig.